Hei og välkomna! Jag tänkte idag visa upp en av de nattoptiker som jag har kört med under delar av denna säsongen ska jag säga. För jag har inte haft den hela säsongen. Jag har haft den på Lillbörsan primärt egentligen. Eller som handhålld enhet på grund av en specifik funktion. Så här har vi en Zyton HT60 LRF. Just LRF:en är varför jag tog hem den här enheten. I natten så blir man avståndsblind. Och med en nattoptik IR:en är inte så farlig som en termisk enhet, men man ser oftast i 2D och då är det väldigt svårt att bedöma avståndet fram till vildsvinen. Så när vi har varit ute i fält så är den här enheten ovärderlig. Ett snabbt tryck och vi har avståndet fram till vildsvinen. Optiskt sett så är den här mer än vad många behöver. Prismässigt den ligger under de stora märkena fast att den har LRF-funktionen. Bildmässigt på det är inte mycket som skiljer. Den har färgfunktion på dagen och växlar lätt över till nattläge. Och utan att man växlar till nattläge som fungerar inte den inbyggda IR-lampan. Har faktiskt uppskattat varje gång vi har haft med den här ut bara på grund av LRF-funktionen. Så den ger ett starkt plus till den här optiken. Och som jag sa, jag har använt den som en handenhet bara för att mäta avstånden. Det gör ingenting att skenan sitter på för gevärsmontaget, utan den är liten och smidig som en handenhet ändå. Det finns möjligheter att sätta på en extra IR-lampa, till exempel den som jag hade på min andra nattoptik. Tar vi den här till exempel för att få lite högre effekt, så går den att montera uppe på avståndsmätaren. Då klarar det även den här enheten av ut till cirka 300 meter på skott. Skulle man sträcka på det så 400-500 meter ser du ganska fint på. Filmfunktion, alla standardsaker. Full specifikation lägger jag i beskrivningen. Så kan ni läsa den själva istället för att jag ska säga någonting som är fel. Jag kan varmt rekommendera den här. För prismässigt sett kontra TDL 50L eller C50. Du får avståndsmätaren med. Den är mindre, fintligare, lättare att ha på geväret än de andra. Lite sämre bildmässigt sett kanske, men för den generella jägaren ingenting som påverkar. Den är mer än nog för åteljakt och spana av fälten på 100-150 meter. Så en av de enheter som jag egentligen skulle värdera högst fast att det priset är lägre bara på grund av att du har LRF-funktionen i den. Det är någonting som egentligen ska vara i en handskanner. I min mening
så att man inte är uppe med geväret och söker av och mäter hela tiden, utan man har det i handskannern, mäter av. Nu vet jag. Har man inte ekonomin för att ha två enheter, så är det här ytterst fin detalj att ha. Det var allt från mig. Tack för att ni har tittat och välkomna åter.